Del två. Du ville inte prata om Juventus. För vi har pratat så mycket om Juventus. Bla bla bla. Men vi håller ändå andan i väntan på nästa Juve-tränare. Vi håller andan i väntan på, hävdar jag då, nästa klubbdirektör och så vidare. Och precis som vi står här och inte andas egentligen, eftersom vi håller andan. För det tar ju jävla tid det här, så att vi håller andan ganska länge. Så dundrar ju Mercaton omkring här, och det ena namnet efter andra är då knyts till Juventus på ett intressant sätt. Samtidigt som vi har konstaterat tidigare att de har ju redan intecknat. Det är ju rena rama monopolövningen som Marotta har satt Juventus i. Han har ju tecknat in spelare för upp mot en halv miljard, om jag läser informationen rätt. Är man lite snällare mot honom så okej, han behöver inte ta Aquilani då, men han behöver ta de här andra vi har snackat om, Pepe, Quagliarella och Matri. Och där har vi då i runda slängar 35 miljoner euro. Man ska nästa säsong hålla sig i ungefär samma tabellposition som man är nu, så ser jag att Matri och Quagliarella är ett jättefint anfallspar. Däremot om man vill vinna Champions League så kanske det inte håller. Vad ska han göra med Aquilani då? Du har ju tidigare under säsongen sjungit Aquilanis lov. Det är väl en korrekt beskrivning. Vad jag förstår så är just den här optionen inte tvingande just i Aquilani-fallet. 15-16 miljoner euro. Ska de ta Aquilani? Jo, jag tycker så här. Ska de inte ta Pirlo som inte kostar någonting, som bara kostar lön? Kanske. Men det vill säga om Aquilani, det är att jag tycker att Juventus med honom på plan är ett mycket, mycket bättre Juventus än honom, än Juventus utan Aquilani på plan. Sen så är det så att det är någonting fel på hela Juventus. Så att jag tror att man ska behålla Aquilani, men man ska in en ny tränare som spelar på ett annat sätt och göra honom central i det spelet. Då tror jag att det kommer att gå bra. Och då är vi på tränarfrågan. Vem är då den tränaren? Vi rabblade ju tränarnamn förra veckan och helt plötsligt glömde vi ju bort att Mancini också var med i den här diskussionen, där tydligen Spalletti är med och Mazzarri helt plötsligt. Ja, men nu helt plötsligt så är Mazzarri också ett namn som nämns i den här, vilket ju känns helt absurt, hävdar jag. Ja, jag tror också att det bara är ett mercato-rykte just vad det gäller Mazzarri. Det kommer komma säkert fem namn till på den här listan innan... Ja, det är ju redan fem namn till. Ja, men exakt. Och innan och den nya tränaren, nu har vi redan sparkat den ner. Det tycker jag är skönt. Ja, men det har vi ju gjort. Ja, visst. För det kan ju bli så i helgen att, förmodar jag, man spelar mot Brescia. Det kan ju vara så, alltså om inte de vinner den matchen så sparkar väl Brescia Del Neri, och då menar jag att då sitter han inte säsongen ut, eller? Alltså, man kan inte förlora mot Brescia hemma, hävdar jag, för att nu har Brescia både ex-Juventini i försvaret borta, Cervina, och alltså, som är en kugge i det försvaret. Ja, han är ju en klassspelare. I Brescia så är han det. Men man har även Caracciolo borta. Och det är två blytunga avbräck i det laget. Och man ska åka på bortaplan och visserligen möta Juventus som inte är i liksom, sin formmässiga topp. Men vinner man inte mot ett skadeskjutet Brescia hemma, då ja, det finns det inte någonting. Helt enkelt. Det finns inte. Och jag tror att man gör det. Jag lägger en slant helt klart på Juventus i den matchen. Vi bara kastar pengarna omkring oss här och satsar på det ena och det andra. En sak som jag är lite nyfiken på. Forbes är jag också nyfiken på, men inte jätte. Men jag är nyfiken på det här att Mazzarri inte bara tokstänger Juventus dörren. Vilket då man måste tolka som att han tror någonstans att han kan vara spelbar här. Och det, jag menar, han har ju tränat under Marotta tidigare, så det kanske han ska tro. Absolut, men vi måste ju se det lite så också, att det kanske inte är Marotta som ska fatta det beslutet. Att det är förmodligen någon annan som kommer att fatta det beslutet. Det är jag helt övertygad om, med tanke på de besluten Marotta har fattat tidigare och vad som har hänt då. Så att, ja. Det vi kan säga är att Mazzarri fattar ingenting. Ja. Forza Inter. Forza Inter, här vi ser, de är nöjda. Il
Popolo, bla bla bla. Ja, Nerazzurri. Vi gick förbi en Inter-fan här och sa Forza Inter. Det är gött. Ja. Att, det är skönt, det vill vi att de ska göra. Dags att studsa upp nu efter seger. Ja, det ska de göra. Man ska vara stolt. Helt klart. Slå sig för bröstet. Nu är det kvartsfinal. Se om vi kan möta där. Kanske blir Barca. Då blir det en enkel seger. En annan grej som också tycker är jättespännande är ju Brescias sportchef som precis har återvänt till det fadershuset, det vill säga hans svärfadershus, för han är ju gift med dottern där, Corioni. Nu så börjar det bli lite rykten om att han är ett namn i den här sportchefs klubbdirektörsleken nere i Palermo. Det är såklart att de ryktena har Gianluca Nani själv ser till att de kommer i svung, va? Så att, det är så man jobbar. Och vad ska man säga om Gianluca Nani? Vad håller han på med? Ja, men han är väl sugen på någonting nytt, och för honom vore väl det någon form av topp liksom, och göra en sån övning. Så att, ja, jag tror att det är bara hans sätt att visa att han är öppen och intresserad av annat. Och då kan vi väl också säga att svärfar för Corioni, han brukar ju också vara väldigt duktig på att pusha svärsonen. Vi minns ju alla till exempel hur han mycket tydligt berättade att, han sa inte att svärsonen, men han sa att min sportchef Nani, han kom minsann med Messi till mig. Jag var dum nog att inte ta honom. Ja, exakt. Messi-storyn har ju kommit upp några gånger. Den kommer säkert komma upp framöver, du vet, när man summerar Messis säsong, eller vad säger jag, karriär, så kommer den komma upp. Man måste ju konstatera att för att inte ha spelat i Italien så har Messi varit väldigt nära Italien väldigt många gånger. Ja, mycket faktiskt. Preziosi, Corioni och så vidare. Ja, 12, 13, 14, 15. Man är väl bara 14 nu? Något sånt. 14 plus. 14 plus. 1,14 lång. Ja, och väldigt snabb. Palermo-Milan. Det är en match som kommer väldigt intressant för båda klubbarna, måste man ju säga, med tanke på att det är fritt fall i Palermo. Keps på eller keps av, det är lik förbannat fritt fall. Och det är ju Ibra av efter vissa knytnävsslag, och det är ju inte bara det så att säga Milan-situationen handlar om, utan det handlar om att Milan har också väldigt svårt på La Favorita. De har alltså förlorat 3 år i rad. Vi får gå tillbaka till 05-06 för att hitta en seger borta för Milan. Och den här matchen är väl för övrigt en sån match där det åks taxi, om inte jag är helt fel ute. Så att det är inte utan att man längtar efter en taxi i detta nu. Kanske läge att lägga upp gamla taxiprogrammet i bloggen och ge Evertsson som står bakom kameran fritt spelrum att hitta den där sista delen. Det kan ju bli som en liten bonus kanske framöver här. Vi ska snacka om det, jag och Evertsson. Gör ni det? Ja, hur som helst så ser min analys på den matchen talar för Milan. Mm. Och den, av den anledningen att Ibra är avstängd och Ibra är i en form, fysisk formsvacka. Han får inte ut 100%. Kallo fysico. Precis. Och var inte bättre då än att vara avstängd, vila upp sig inför tuffare matcher, höll jag på att säga. Nu missar jag ju därmed. Men jag ser det som någonting positivt att Ibra är borta. För då kan Cassano, Pato och Robinho leka. Så om man är milanista så ska man säga tack gode gud att Milan, att Ibra är avstängd? För den här matchen så tror jag det, för att han är sliten. Han är sliten och nu blir han tvungen att vila, och det är bra för Milan. Sen så har Palermo, Cassani, Bovo borta i trebackslinjen, vilket gör att man får ta ner Migliaccio. Hade jag varit palermitano hade jag sagt tack gode gud för att Cassani är borta, men kanske inte Bovo. Ja, och hade jag varit er så hade jag spelat på mål i den matchen. Bara för att liksom lyfta den lite. Milan har ett superläge att bryta den här negativa trenden nere i Palermo. För att dels är Palermo i en ruggig brygga och man har nyckelspelare borta. Det här är läge för Cassano och Pato att trolla. Om vi fortsätter med det här trollandet då och trollar fram spelare. Det är ju mycket Mercato-prat i Milan nu. Självklart Mercato också i Palermo. Kurvan, och det, är kurvan är så här nu, och det är också en Mercato vi får prata om i del 3. Skönt. Mm.